Plattan alltså. Silent Shout ska vara helt klar någon gång i februari. Sci-Fi Skåne, de har under hösten ibland beskrivits som Thomas Öbergs och Jonas Jonassons lättviktiga sidoprojekt till de båda banden Bob Hund och Bergman Rock. En partykonstellation där man sjunger och spelar över både egna och andras låtar. Men på sina ställen så är Sci-Fi Skåne minst lika vackert, sorgset och skruvat som ett Bob Hund i sina allra bästa stunder. Drömmen om ett eget syntband, den har alltid funnits där. Och har man erfarenhet av stora och otympliga band så är naturligtvis idén om att kunna sätta ihop en spelning på kort varsel väldigt lockande. Musikbyrån hängde med på en annorlunda konsertkväll i Malmö. Ja, det är soundcheck där. 7:30 spelar vi. Så. Jag tänkte att de är på rätt sätt i den här liten sen så mycket annat i samhället så trampar man på den här pedalen, men det är bara när man trampar på den som den gör bra ifrån sig. Vissa produkter måste man trampa på för att de ska göra bra ifrån sig. Malmö! Det är alltid svårt att förklara vad musik är för något, men det är mycket, det är nästan bara syntar. Och är det någon endaste gitarr med så är den lågt mixad, vilket är härligt. Vi har jobbat i två traditioner, så syntigt som bara den, men sen är det blues faktiskt. Vare sig man vill eller inte så finns det både i det blåa och det gula i den svenska flaggan så finns det lite blues. Och lite otur och lite känslan av att pengarna alltid hamnar i fel fickor, så att säga. Ibland är det så här traditionella bluesvänder fast med syntar, men framförallt känslan, det är så här, du vet när det är så söndag och pizza och man hinner fundera över livet, så man kanske är lite bakis liksom. Känns som det kommer snart en måndag och det är mycket man inte har hunnit ta tag i liksom. Jag tror många går en känsla med att de har knuten näve i byxfickan och ett leende på läpparna då. Och både när vi spelar med Bob Hund och Bergman Rock och Science Fiction Skåne så har vi knuten näve på läpparna och ett leende i byxfickan istället. Vi ser på kvar och det går. Inte hugga ved mer blues än pizza? Nej, inte för mig faktiskt. Utan det andra är det där liksom, känslan av att man ska lyxa till det på söndagen. Men det enda som man kan få tag i det är liksom pizza. Och det är inte speciellt lyxigt? Nej det är, och det är ingen sån italiensk med rucola och parmaskinka. Liksom, utan vi snackar... Snackar en vanlig Hawaii. Ja, precis. Så det blir liksom en vardag, trots att det borde vara helg. Så låter skivan ungefär. Vi ser oss själva som svensk rocks motsvarighet till Suezkanalen. Det är ett komplicerat bygge som förhoppningsvis gör det lättare för andra att komma fram i framtiden. Så vi räcker över stafettpinnen så här. Vi kommer aldrig att fixa alla de här problemen som finns. Men ni får gärna fortsätta försöka. Det här har vi skrapat ihop hittills. Vem möter blicken? Svara på mig!
skiter fullständigt i vad pengar och rockbransch ska ha med det hela att göra. Vi är nöjda om vi får kommentera den samtiden som vi liksom bara snubblar igenom så på en fullständig chansning. Men vi försöker tonsätta det och försöker beskriva det i ord på något sätt. Det är vårt lilla vapen. Vi gör vårt bästa. Till exempel vårt självförtroende.